Oh my god! Was it good? Jag gick och hämtade KFC, okej? Jag är så hungrig. Jag kan inte vänta. Som ser det KFC. Och KFC Ben. Wow! Oh my god. Men ingen sås tyvärr. Oh my god! Oh my god! What's it doing? Det smakar helt perfekt, helt underbart. Helt underbart alltså. Mina bästa. Hör, det var mukbang idag. Jag hämtade KFC. Skriv gärna vilken. Vill ni ha McDonald's först eller någonting annat? Skriv gärna, jag går och hämtar. Jag gör en vlogg, mukbang vlogg. Jag går och hämtar mat och äter hemma, okej? Okay? Och jag visar allt